Man har försökt med att, eller man har testat med att så att säga kraftigt, ska säga, stödet till de allra fattigaste i samhället. Okej. Det gjordes i USA mellan 1870 och 1900. Ja, nu försvann du lite. Säg om den sista meningen. Mellan 1870 och 1900 så skar många städer i USA kraftigt ned stödet från staten då till de allra fattigaste i samhället. Okej. Och det här var en, alltså det här drev som ett förslag från folket. Alltså det var massa välgörenhetsorganisationer som ville att staten skulle sluta med detta. För att de trodde att statens så här, välgörenhet, det hjälpte bara till att skapa en beroende. Ja, just det. En negativ livsstil. Så de trodde att om vi hjälper folk så kommer vi att se till att folk istället. Alltså vi kommer så här att lära dem att så här, självständighet och ja, så vi ska inte bara ge bort pengar utan vi ska en historiker eller ekonom, han har gjort en undersökning över hur mycket, när staten minskade sina utgifter, hur mycket ökade de, hur mycket mer privat välgörenhet blev det. Okej. Och han har kollat i staden Indianapolis. Och där så tog man beslutet 1877 om att minska de stadens utgifter på de fattiga. Och när det gjordes så dök det upp, det skapades väldigt många välgörenhetsorganisationer direkt efteråt. Ett dussintals skapades. Och man tog inte bort man tog inte bort det statliga bidraget helt och hållet, men det sjönk med mer än hälften, väldigt mycket. Om inte mer. I alla fall, vad som hände, det var att de privata utgifterna för detta steg upp till nästan samma nivå som vad staten hade lagt ut på det innan. Alltså själva i kronor då, eller i dollar. Ja, men... alltså så att hur mycket staten la ner på det och hur mycket befolkningen la ner på det. Och eftersom det gick genom privat välgörenhet då, så skulle man kunna anta att de behövande faktiskt fick mer hjälp. Man skulle kunna tänka sig det. Ja. Och jag vet inte om den artikeln säger ju ingenting om vad folk sa då. Om det fanns sådana argument som att om vi gör det här så kommer de fatta inte få någonting alls. Men det fanns, fanns det kanske. Ja. Och det kan ju vara värt att tänka sig. Alltså att folk säger att det här skulle aldrig kunna fungera. Men liknande saker har försökts. Och det blev inte så att de inte, alltså att folk slutade ge bort i välgörenhet, utan de går att gå bort mer. Och det finns flera liknande studier som säger inte riktigt, nästan samma sak. Ja, så man skulle kunna sammanfatta allt med att folk kommer fortfarande ge bort och hjälpen kommer bli bättre om vi avskaffar välfärdsstaten. Ja, jag vet inte vad man ska tillägga mer. Alltså det är kanske det här att vissa människor ser att det handlar egentligen om att man ska ha rätt till att få bidrag och att det ska inte ges bort som en välgörenhetsgrej, och att många vänsterpersoner ser ner på själva idén. Alltså att de säger att det är förnedrande att så att säga leva. Behöva be om hjälp och... Ja, men hur förnedrande är det inte att gå till staten och be om hjälp? Ja. Ja, jag, för min del, jag ser ingen skillnad riktigt. Det känns ju bättre att ge, att
Eller om man incitamenten att sköta sig, om man måste gå till och få pengar från sina grannar, om man säger så, om grannarna lokalt gett pengar till fattighuset, eller vad man ska säga, så tror jag att man har större incitament att faktiskt ta tag i sitt liv och sköta sig, eftersom man vet att de här har jag fått av andra, inte att jag har rätt till det här. Det gör ju man, att nu, de kan ju sluta ge en pengar ifall man väljer att inte sköta sig överhuvudtaget. Medan om man har rätt till pengarna så behöver man inte faktiskt skärpa till sig. Ja, just det. Det nämnde vi kanske inte så mycket innan att många alltså man, det finns ju så här lite alltså man talar ju ibland om att folk fuskar, bidragsfuskar, Ja. och det finns ju uppenbarligen. Ja, det vet ju jag. Ja. Eller inte att jag bidragsfuskat, Nej. men man träffar ju folk som man säger, vad gör du då? Ingenting. Men jaha, du är fullt kapabel. Då kan det vara både en effekt av att det är svårt att Komma in på arbetsmarknaden. Vissa människor har ju inte så här samma drivkraft att vilja jobba så mycket som andra. Att man liksom bara känner att jag vill inte jobba så mycket, men så varför ska jag behöva anstränga mig? Jag kan ju ta bidrag då. Men om det liksom är att få jobb blir som att bara wow, säga hej, jag skulle vilja arbeta. Ja, du kan få jobba nu om du vill. Nu Så, direkt. ja. Och då, vilket det har varit i Sverige för. Ja. Alltså Skulle folk. det hör man ju ofta i eller gamla historier, att ja, men man går ner till hamnen och frågar ifall man får jobba lite, och så jobbar man. Ja, men då ska vi ta och lägga Ja, det, lite. vi har gått igenom de saker vi vill att säga då. Ja, det är väl det. Så då, ja, det har varit länge nu sen senaste podcasten, men vi får ta och försöka hålla tempot uppe och göra Ja, fler. nu kan jag ju säga det att vi kör den här inspelningen via Skype. Som det är därför det är kanske hackat lite, men vi får, det smäller, priset man får betala. Vi kanske kan kolla så här i framtiden om vi hittar så här mer svenska data på hur det står till i Sverige. Vi har ju sagt väldigt mycket om USA nu. Ja, det är bara Så, för att det är lättare att hitta. ja, men om vi hittar mer data, mer svenskt. Ja, så vi kan ju alltid göra om det här, eller inte göra om, men göra ett till avsnitt om svenska data med fattiga och sådär i Sverige. Ja, men då får vi tacka för oss. Ja. Hej då. Hej.